Hur började det gå? Kan du mechanics för den här bossen? På Cave Troll? Ja. Ja. Okej. Okay. Jonte? Nej, eller vänta, Jonte. Vad är Cyclops då? Ah, ja, fuck it. Vi får göra det som... Det får bli som det blir. Står den medan min Hydra föll. Ja, oh, jävlar. Vänta, vi är ju grouped också. Nu har grabbar, jag bara... Spana bara Hydra. Ja, vi spanar grouped efter Hydra. Men jag tror ni måste få in oss storyn. Ja. Ja, hopp. Stenarna kommer. Hoppa ner stenarna. Kom, Victor. Jag lägger en healing. Jag vill skicka fram lite mer stenar. Ja, jag vet. Hej, damage face. Damage face. Du får damage face. Alltså, Victor. Oh my god. Här, kom med.
Oh! Big boys!